hij wenkt. Laat mij beretta om mij. Mitt liv är fyllt av vänskap och äventyr. Och jag fångar varje dag som om det vore den sista dagen i livet. Okej, någonting mera om mig. Har varit i alla världens länder, seglat över alla hav. Som sagt, jag gillar äventyr med vänner. Innan du bestämt dig för att svara mig, så låt mig ge berättelsen om mig. En dag för länge sedan var en dag då jag gav mig. Första äventyr, det börjar ungefär så här. En figur sa hej, här får du en grej av mig. En magisk ring, en ondes ring. Du måste ge dig av för att slänga den i vulkanens elda. Land. Börja nästa äventyr. Jag var nog slipad diamant. Tog med mina vänner, en apa, en lampa och en matta. Ett stort palats och en magisk plats där jag gett en sultan. Berätta lite kort om dig med hälsningar från jord.